Newton och 51. Ska vi titta på A. 40 centimeter. Skulle till decimeter. Så centimeter. Decimeter är större än centimeter, så vi måste dividera. Och det bara en gång. Centimeter till decimeter. Då har vi bara en tiondel. Multiplicera med 40. Eller kan vi säga 40 dividera med 10. Så har vi 4 decimeter. B. 3 hekto. Hektogram. Till kilogram. Så hekto till kilogram. Det är mindre, så ska vi dividera också. Så har vi 3. Jag skriver kanske direkt det här nu. Dividera med 10, så får vi 0,3 kilogram. Det var den där. Ska vi titta på C. 5,5 decimeter centimeter. Så decimeter är större till centimeter, så måste vi multiplicera. 5,5 multiplicera med 10 och det är 55. Som ni ser här. Decimeter till centimeter, så måste vi multiplicera. D. 7,3 kilometer till meter. Kilometer betyder 1000, så vi måste multiplicera den med 1000. Därför den här är större än, kilometer är större än meter, så vi multiplicerar. Det blir 7300 meter.